Jag heter Filip. Och jag heter Sofia och vi kommer från Lerums konståkningsklubb. Vi har en idé om hur vi ska använda de 25 000 kronor om vi vinner dem. Och den idén är att vi ska ha ett isdisco för alla tjejer och killar i Lerums kommun. Och så att de ska kunna upptäcka vår fina sport. För vi behöver mer killar. Och fler tjejer vore inte fel. Och vi har en jättefin sammanhållning i klubben.